Hejsan Sydsvenskan sportkrönikör Anja Gatu som är på plats uppe i bergen och har precis tittat på sprinten. Hur var det? Hej. Ja, det var helt galet. Alltså, det kändes ju redan då när det blev tre svenskar och Northug i samma kvartsfinal. Känner man, gud, den här dagen blir helt sjuk alltså. Och föga anade vi ändå då. Jag sa ju sig redan då, men de kan gå vidare alla fyra till semi på tid. Mm, visst tyckte kollegorna här, men den fick rätt. Mm. Nej, det har ju bara varit helt galet hela dagen alltså. Alltså den finalen, alltså ja. Stephen Bradbury. Ja, och han sa ju det själv i miljön som till och med på presskonferensen. Det var det första han sa. Stephen Bradbury. Det var jag idag. Ja, men det var han väl värd. Ja, det var lite hans känsla också. Det kan jag också tycka och tänka så här. Att det är alltså sprint. Det är också som faktiskt de kvinnliga medaljörerna sa. Att, men sprint, det handlar om att stå på benen också. Det är en av ingredienserna i sprinten. Och Emil Jönsson har ju haft så otroligt många säsonger. Det har gått så bra för honom. Och han har ändå liksom missat med de här små, små marginalerna. Och inte tagit medalj. Och sen nu så bara går allt jättedåligt hela säsongen. Inte en vecka har han fått liksom lägga upp som han vill. Men och så, och han, alltså den här tjuvstarten, det var ju med flit till exempel. Jaha, det var ju bara för att han skulle få några sekunder till att återhämta sig. Alltså förstår du hur trött han var? Ja, han var helt slutkörd. För då blev man lite lurad av tv-bilderna, för jag tyckte han så stark ut i de tidigare loppen. Men han sa att han hade fått kämpa hela dagen. Jag tyckte också han såg jättestark ut. Jag var bara helt så här, shit, alltså den här nya lätta kroppen, han bara susar upp. Ja, liksom. Visst gjorde han. Ja, verkligen. Men, och särskilt backarna och sådär. Samtidigt så känner man ju tekniken var lite underlig hela vägen. Liksom, att man bara flaxade runt där. Liksom. Men, ja. Men du, har du hört någonting? Det såg ju lite otäckt ut med Hellner när han var med i den där kraschen. Är han hel? Ja, han är hel. Han verkar vara helt okej. Han är bara väldigt förbannad. Mm. Ja, men det är väl ett gott tänk. Ja, visst. Men han hade nog också kunnat, alltså det är också en strong prestation att liksom börja med det urkassa startnumret och sen bara liksom kämpa sig upp. Mm. Detta modd, snömodd är det här. Det är ju flera plusgrader och helt blött och ja, är det helt galet allting. Hur var känslan? Var efteråt, var det liksom, ja, var de jätteglada? Theodor Pettersson var jätteglad. Han var bara glad. Han var bara så här, han har inte känt någon press överhuvudtaget, för ingen har ju snackat om honom. Liksom. Och det gör man knappt nu heller. Nej, stackaren. Ja, men vi tar det sen. Och Emil Jönsson, han var bara helt så här, jag vet inte om jag ska vara glad. Jag vet inte om jag ska vara ledsen för de andra killarna. Jag vet inte om jag ska säga förlåt. Alltså han behöver inte be om ursäkt. Nej, det tycker inte jag heller. Men jag kan samtidigt förstå honom. Mm. Nej, jag tyckte det var så roligt när han bara dök upp där. Jag stod inne på stadion och då ser man ju inte så bra. Alltså, det är inte lika som man ser på tv. Så att det dröjde ett tag innan jag fattade att det ens var han. Ja. Alltså. Jo, men det var ju. Men du, är du överraskad över liksom det här favoritfallet som det ändå var? Som Kick and Run? Ja, det är faktiskt. Ja, det är samtidigt som sprint, det är ju som vanligt, allt kan hända liksom. Det är så små marginaler. Är någon sport i små marginaler så är det ju sprint. Men samtidigt, framförallt Kick and Randall var jag faktiskt väldigt överraskad över. Det måste jag säga. Northug har ju haft en strulig säsong, så att det är inte jättekonstigt. Samtidigt så trodde jag nog att sprinten skulle vara den distans där han hade bäst chans faktiskt. Ja, det ser tungt ut för honom faktiskt. Det går inte lätt. Ja. Men så är det. Och nu har vår tid redan runnit ut. Anja, vi hörs imorgon. Det gör vi. Ha det bra. Hej. Hej.